Jag undrar verkligen hur många idioter det finns här. Det jag ska sluta med. Säga som det är, eller? För helvete. Fuck you, säger jag. Jävla idioter. Ge fan, och kommer inte ge fan i mig istället. Ni har först upp min, ni skär upp min sadel, ni sparkar om kumoppen. Och så ljuger ni om det. Ni har ljugit till polisen, ni har ljugit för alla. Idioter, ge fan i mig istället, okej? Okay? Och det här är jag meddelat polisen, de är sig, det är väldigt, väldigt olagligt det ni håller på med. Trakassering. Mobbning. Grov trakassering är det, kan jag lova. Lägg ner för helvete, jag har inte er en jävla leksak. Ge fan i mig istället, okej? Okay? Jävla fucking idioter. Så jävla patetiska är ni så det är inte klokt. Jag ska ge mig, det är fan ni som ska sluta för helvete. Vad fan, jag ska sluta med att spela WoW eller? Och se på film? Det är ni som trakasserar mig i Stupikat, jävla idioter. Fuck off, säger jag bara. Gå och gör någonting fan med ert liv istället. Fy fan, jag har en dotter på 7, vad har du? Du betalar ingen räkning, han är ingenting. Fan, jag betalar fan 1300-1400 spänn i månaden för fan för min dotter, idiot. Det är ni som ska sluta med skitet. Jävla fuck off. Det är något jävla fucked up i ert huvud, tror jag. Men jag är inte rediga. Polisen, det är fler som säger att ni är fucked up allihopa. Det är ni som håller på och alla ser ju det. Det är inte jag. Ni sitter vid pizzan, om inte ni pizzar vid banken. Och ni tror att det är fritidsgården där. Vi kan tänka att fritidsgården är där. Så, fuck off era jävla idioter.